Vill du ha högre eller lägre volym i lurarna? Eller är det bra? Det blir bra. Ja. Fast jag vet inte, hörs jag så här konstigt? Ja, det gör jag. Det är precis så det låter. Vad menar du med konstigt? Jag känner inte igen min röst. Hjärtligt välkomna ska ni vara till avsnitt 4 av Skövdevodden, som vi lite klatschigt kallar det. En podd i videoform. Där oftast jag, Mattias, träffar en av våra medarbetare som ska få berätta lite mer om vad hen gör. Man har haft chans att ställa frågor på våra sociala medier, och det är framförallt de jag kommer att lyfta med dig, Eva-Lena Öhman, här idag. Du kan väl få berätta vem du är och vad du jobbar som. Tack, jag heter då Eva-Lena och jobbar som stadsträdgårdsmästare här i Skövde. Sen 5 år tillbaks, fast jag har en tid här innan. Jag jobbade kring 600-årsjubileet i Skövde också. Så att jag är inne på mitt 9:e år på det viset. Vad gör en stadsträdgårdsmästare? Det låter ju väldigt fint att vara stadsträdgårdsmästare. Ja, visst låter det vackert. Ja. Ja, man jobbar med mellanrummen, det offentliga rummet. Det som är parker, det som är gågator, grönområden, mellanrummen, mellan husen. Vårat offentliga rum. Aha, kallas det så? Mellanrummen? Ja, det är ju mellanrummen, mellan husen. Ja, okej, ja, men jag har aldrig hört den termen slängas runt. Nej, men det offentliga rummet kanske det är med. Ja. Och du tog med dig blommor idag, lite lämpligt. Ja, jag såg ju lite grann på förra podden här, och då såg det så himla naket ut på bordet. Så jag rev ihop lite i trädgården innan jag åkte. Jag tyckte det var... Jag har inte plockat dem i någon park. Nej, du plockat dem hemma hos dig. Ja, precis. Och vi konstaterade att de luktade väldigt starkt. Så hade ni varit här inne i studion nu, så hade ni känt en väldigt kraftig blomdoft. Det är den här pingstliljan som är gammaldags och lite doftande. Vilken är det som är pingstlilja? Det är den vita. Vet, jag är helt novis när det kommer till sånt här. Så jag kanske kan lära mig ett annat idag. Vad gör du annars då när du inte är på jobbet? Ja, jag jobbar lite grann hemma i trädgården också. Jag gillar att odla tomater och grönsaker. Annars så har jag 2 pojkar som är stora nu, 15 och 24. Men de bor hemma i pandemins tider. Och de skjutsar jag fram och tillbaka till spelningar och andra aktiviteter, för vi bor på landet, eller landet, vi bor i en mindre tätort. Och ja, lite samhällsengagerat generellt, Folkets hus och lite annat sånt där som man gillar att jobba med. Går gärna på konstutställningar, det saknar jag nu när det är pandemi. Och hur trillade du in på den här banan då med... Vad säger man? Trädgårdsmästeri eller trädgårdsarbete? Är det någonting du har haft med dig som barnsben, eller hur blev det så? Jo, mamma och pappa älskade att odla. De hade en stor trädgård. Så jag fick ju ett litet grönsaksland där tidigt. Men sen var jag formintresserad och gillade att rita och måla och dreja. Är min stora passion. Så jag ville först bli arkitekt och började... Kom in på arkitektlinjen, skaffa lägenhet och så vidare i Göteborg. Men så kom jag på att nej, jag vill inte ta ner skog för att bygga hus, utan jag vill mer plantera träd. Och så kom jag i kontakt med landskapsarkitektutbildningen och tänkte nej, det vill jag göra. Då kan jag kombinera lite miljötänk med form och design och sociala värden. Så att, så var det. Och hur gammal var du då? När du, var det efter gymnasiet som du... Ja, jag tog... Jag kom på att jag kanske inte ville bli arkitekt, för jag kom in efter gymnasiet. Så tog jag lite sabbatsår och gick på Helidens folkhögskola. Och I Tidaholm, va? Tidaholm. Och drejade lite och fick form och färg med mig istället. Men varför blev det ingenting av det här drejeriet då, som du pratar så gott om? Ja, det var ju också väldigt kul. Jag kommer ju från Lidköping, keramikens stad. Men jag kände att det kanske var bra att ha med sig en annan utbildning. Såg lite grann hur kollegor inom den branschen kämpade för att få ekonomin att gå ihop och så vidare. Ja, jag har ju noll insikt i keramikbranschen, men det känns ju som att det är kanske ingenting som man bara kan ställa ut skorna och bli rik på, liksom,
ja, just keramik, vad säger man? Keramikskapning, eller vad säger man? Ja, skapande. Ja. Nej, men jag, det är så många duktiga keramiker och de är värda en stor eloge. Det finns... Ett lite otacksamt jobb kanske, ja, på så sätt. Det är det ju. Men ja, det är otroligt fina alster som man kan skapa. Och jag är imponerad av de som får det här att gå runt och jobba med den fria konsten. Mm. Det är helt fantastiskt. Men som sagt, vi har ju då bett våra följare på sociala medier att ställa frågor. Och jag har några frågor själv. Som jag tänkte att vi drar igenom, så kanske jag och ni lär oss ett och annat. Du var inne på det lite grann då, men kan du berätta lite mer utförligt vad en stadsträdgårdsmästare gör? Är du med ute och faktiskt hands on planterar, fixar och donar, eller är du mer planerande? Och jag ingår ju i ett arbetslag, så att vi har ju delat upp uppgifterna lite hos oss. Jag jobbar jättemycket med form och design och planering, de bitarna. Och sen har jag kollegor som jobbar mer med driftfrågorna. Så har vi delat upp det, men vi får ju inte glömma varandra hela tiden. Vi är ett arbetslag. Jag är för lite ute, men snart ska vi plantera i Garpaparken i Nyperenrabatt, och då ska jag vara med ute ett par dagar. Och det är jättekul att få vara ute och träffa de som jobbar med både drift och anläggning. Så att en del sånt är ute. Hur ser din egna trädgård ut då? Mm. Ja, det är eldorado för nässelfjärilar och bin och humlor. Och det är inte 80 kvadrat trall? Nej, absolut inte. Det är en miljövänlig trädgård. Det finns inga bekämpningsmedel och inga gifter och inga konstgödsel och inget tryckimpregnerat. Utan där är bin. Inget tryckimpregnerat alls? Inte en bräda. Det är förbjudet. Men det är lite intressant, för jag säger, vi är ju väldigt många som har det. På vilket sätt är det inte bra? Det är ju bekämpningsmedel för att hålla borta nedbrytare. Så ofta är det ju koppar tryckt. Så man kan generellt säga att om man tittar på hur mycket kemikalier vi bär hem till våra hushåll, så bär vi hem 75% av dem bär vi hem i det tryckimpregnerade virket. Så det ska man ha med sig. Det är ju inte helt hälsosamt att hålla på med. Det finns ju olika grader av tryckimpregnerat. Men nu finns det så många fina alternativ till tryckimpregnerat. Som vad då? Ja, andra träslag. På torget har vi akoja, som är en form av behandling av ett träet. Vi använder jättemycket lärk i våra parker. Och då har vi kommunicerat det genom att trycka in larix i våra brädor, så att vi vet att det är lärk vi har att hantera. För sen när vi ska riva en lekplats eller en anläggning, så måste vi ju skicka det speciellt och ta hand om tryckimpregnerat, och det med en rätt så dyr kostnad. Men när vi har lärken så kan vi bara skicka det till förbränning. Okej. Ja. Men är det för det med sig en större kostnad då än tryckimpregnerat? För annars hade väl alla valt det, tänker jag. Det är ju lite dyrare när man anlägger. Men vi sparar ju det i nästa skede genom att inte ha den där deponeringskostnaden när vi river det. Just det. Och förhoppningsvis så blir det också bättre för speciellt barn då, som inte behöver bli utsatta för de här bekämpningsmedlen som finns i. Det är som sagt olika klassning av tryckimpregnerat. Men vi försöker att jobba med giftfritt, och det har vi också politikens uppdrag att göra. Vi ska jobba med mindre kemikalier, och då är tryckimpregnerat en sån sak. För om jag ska lägga ny trall hemma. Jag har faktiskt 75 kvadrat trall. Ja, okay. Jag ber säga inte mycket om ursäkt. Men skulle jag kunna lägga liksom något annat träslag av det du pratar om? Skulle en privatperson liksom, citationstecken, ha råd med det? Eller är det bara till, ja, men som på torget då, möbler? Eller kan man lägga så, lärk? Ja, lärk. Ja. Lite dyrare. Det finns ju andra träslag än lärk. Men du kanske skulle börja att lägga 50 och så spara ihop till de sista 25 nästa vända. Men jag tror inte det är så hemskt mycket dyrare. Nej.
Det är värt att kolla upp dem. Ja, jag tycker man ska fråga byggvaruhandeln som man handlar i om det finns ett miljövänligare alternativ. Ja, ja, intressant. När ni ska utforma en ny park, som nu då du pratar om Garpaparken, den är inte ny, men ni ska göra nya planteringar. Hur går arbetet till? Hur planerar ni? Var börjar man någonstans? Man börjar titta på platsen. Vad har platsen för förutsättningar? Hur ser omgivningen ut? Hur rör sig folk i parken? Vad finns det för växtmaterial att ta tillvara? Och så tänker man efter, vad finns det för behov i här omkring? Vad skulle Skövdeborna och hitresta behöva? Och så börjar man med någon form av gestaltningsidé. Alltid har man med sig driften, tänker. Hur ska vi kunna drifta? Har vi resurser att drifta det här? Är det saker vi ska göra för lång tid så ska vi bygga jättehållbart. Är det någonting vi gör en installation för en kortare tid så kan vi göra det lite enklare. Och sen så tar man fram en grundgestaltningsidé då. Och när vi tar Garpaparken som ett exempel. Då hade vi ju också miljö som tema. Och kommunen och våra politiker hade bestämt sig för att jobba med Agenda 2030. Och de har ju den här fina symbolen, Agenda 2030-symbolen som FN har tagit fram. Och då tänkte vi, gör vi om den i en större skala och så får vi det som en riktig färgklick och så får vi en större uppmärksamhet på den här fina parken som vi har så nära centrum. Det var grundgestaltningen. Och sen tänker vi att nu när vi gjorde planteringslådorna, då ska vi göra det också så vi kan använda dem på ett annat ställe i en annan situation. Och vi har ju så fantastiska resurser i den här kommunen. Vi har en kommunverkstad med smeder som är jätteduktiga och har många goda idéer. Och det är så kul att jobba ihop de här. Kommer man med en grundidé, och så kan vi göra det här på något bra sätt? Kan ni hjälpa oss? Och så bollar vi tillsammans. Så att även själva utförandet får man vara med och planera. Och tillsammans med de här olika professionerna vi har i vår kommun. Och i det här planerandet, då är det det här arbetslaget som du ingår i. Det är ni tillsammans som... Ja, precis. Hur många är ni? Ja, uppe hos oss så är vi är 5 stycken på naturenheten som jobbar nu. Vi kommer att få tillskott med lite mer miljöprofil. En anläggnings- och miljöingenjör som ska jobba hos oss. Men sen har vi hela gata, hela samhällsbyggnadssektorn. Och sen har vi de som jobbar med drift. Och det som är så spännande med att jobba med parkmiljö, det är ju när vi har liksom anlagt det där sista, satt den där sista plantan eller lagt på den där sista barkmullen eller vad det nu kan vara för någonting. Så är inte den färdig, utan den måste ju förvaltas, den måste etableringsskötas ett antal år innan den är i sin fulla prakt. Så om vi tar kyrkparken till exempel, så är den ju anlagd, NCC som vi har jobbat ihop med där, har lämnat arenan. Men vi har ett antal år här nu framför oss att få den här att sätta sig ordentligt. Se hur folk rör sig. Missade vi något gångstråk här som vi borde ha tänkt på? Tog sig alla plantorna? Behöver vi komplettera uppbyggnadsbeskära och så vidare? Så att planeringen med en park slutar inte när anläggaren åker därifrån. Det är då det riktiga arbetet börjar, ja, så att säga. Precis. Ja. Det finns ju många, vi har fått väldigt mycket beröm för våra planteringar och folk tycker att det är väldigt fint. Jag vet inte, får du höra det också? Jag fick höra det senast när jag sa att jag skulle sitta ner och prata med dig till min mamma. Okay. Då sa hon, men se till att skicka med dig att det är så himla fint överallt. Och jag ser det lite här och var faktiskt. Är det någonting som du får höra också? Jo, vi får höra. Det är jättekul när folk hör av sig. Precis här innan så ringde en man som var jätteglad bara för att han hade fått 2 parksoffer utkörda till Igelstorp. Och man blir ju jätteglad. Och det är ju det som är belöningen till oss som jobbar, att vi får tillbaks feedback. Men jag blir också jätteglad när jag ser parker användas. När jag gick igår kväll i kyrkparken och tittade, såg både äldre och yngre tonåringar sitta, fika, äta, leka. Titta, det är det som är så jättekul. Ja, men det måste väl vara liksom betyget på att man har gjort något bra, tänker jag. Ja, och det här är ju
ett samarbete. I grund och botten så är det ju våra politiker som har velat att vi skulle aktivera och göra parken tillgänglig för alla som en central plats i, som komplement till torg och gator. Och jag tycker att deras vilja ändå lyckades vi nog till slut förvalta väl, och jag tror även att de får höra både ris och ros. För sen är det ju så ändå att det är svårt ibland att hinna med drift och skötsel. Ja. Och vi har en omorganisation på vår utförarsida nu som har gjort att vi har haft lite personalbrist. Så att vi vill ju drifta det lite bättre än vi gör idag. Men vi måste ju ha mål att jobba mot. Sticker Skövde ut på något sätt gentemot andra kommuner? Är det någonting du känner till? Ligger vi liksom i framkant på något sätt? Eller ser folk upp i Skövde, att Skövde har så fina planteringar? Jag bara, om du visste någonting. Nej, det finns så många kommuner med jättefina planteringar. Det som jag tycker Skövde sticker ut med, det är att de är modiga, eller det, och det är från politik och neråt, att man vågar pröva nya sätt att jobba. Och man har också fått ett väldigt gott samarbete med fastighetsägare och andra som är aktiva i centrum. Så att det är många som vill och ser och inte riktigt så rädda för förändring. Och det är kul att jobba i en sån kommun. Superviktigt ju, tycker jag. Att ja. Våga just. Ja. Jag menar, vad är det värsta som kan hända? Nej, precis. Vilken park eller plats i Skövde är din favorit då? Du nämnde Kyrkparken här, du har nämnt Garpaparken. Och det varierar över tid. Alltså just nu så gillar jag verkligen att gå ner till Kyrkparken och se hur den används. Men kan det ha att göra med att den är så pass ny? Ja, precis. Och man vill ju titta hur det funkar. Men sen finns det små pärlor också runt om. Nu har vi gjort i ordning Grubbagården, en liten park i Havstena som jag tror kan bli en liten fin pärla i ett 50-talsområde som har fått ett punkthus. Den ska också sätta sig, men det finns små pärlor. Och sen är ju alla dessa miljöer som vi har med de små vatten vi har i Skövde som är oslipade diamanter. Karstorpsområdet, Linoljedammen och sjöarna i Havstena. Jättefina områden. Jag tolkar det på dig som att du inte riktigt kan eller vill säga en specifik som du liksom har. Den ligger mig närmast om hjärtat. Är det korrekt? Nej, det varierar över tid och årstid. Ja. Hur långt innan planerar ni planteringarna? Hur lång tid tar det? Ja, i de bästa av världar. Jag är en obotlig tidsoptimist och borde alltid planera cirka året innan. För det ska ju... Och när du säger året innan, då menar du ett år innan, inte ja. Föregående kalenderår. Nej, ett år innan. Ja. Och när det gäller växtmaterial och planteringar då. Och när det gäller sommarblommor så jobbar jag jätteihop mycket tillsammans med vår driftingenjör, parkingenjör Morgan Sjöberg nu som sitter och planerar. Han börjar, vi satt igår lite och spåna nästa års sommarblommor. Nu blir det en hårdkörning efter semestern. För sen ska det handlas upp och planeras och läggas ut så att det blir ett välfungerande planteringsarbete också. Så ett år ungefär? Ett år, när det gäller typ perenner och sommarblommor. Men då är du optimist, säger du. Brukar det bli stressigt? Alltså, för jag är en sån tidsoptimist att det blir ofta stressigt för mig. Vad säger dina medarbetare om det här då? Ja, de är nog inte så glada i mig alltid. Jobbar ni med teman? Exempelvis färgteman på planteringar? Mm. Och i så fall på vilket sätt? Ja, det är olika. Men jag gör ofta en sån moodboard där jag tar upp färgerna när jag sätter ihop en plantering. Och så, här ska den gå i violett eller ja, torget i ryd. Den går i ljusa, blå och gula färger. Går du på känsla då? Eller tar du liksom in omgivningarna och ser vad som passar? Eller känner du liksom, men jag gillar ju rött.
rött. Alltså, jag vill köra röd den här gången. Eller hur går nej, det? Vi tittar oftast på omgivningen och ser. Garpaparken har en oxelhäck som går i grått i bakkanten. Hur tar man sig an den? Mm. Finns det något fasader eller färger runt om som gör att det finns ett färgtema på platsen? Och så jobbar man med olika strukturer, olika blomformer och så vidare. Så att mycket tittar vi och gör en analys. Men sen jobbar vi också ofta med ett tema. Som detta årets sommarblommor är midsommarnattsdröm. Så det är lite dova färger. Nästa år kan jag avslöja så kommer det vara vilt och galet. Oj. Och då ska vi våga spänna bågen lite mer. Och det blir också roligare att jobba ihop om man känner att nu har vi ett tema. Och då ska vi bjuda in, det ska finnas plats för insekter och fjärilar och lite sånt också. Och så synliggör vi att stan är inte bara för oss homo sapiens utan vi ska få plats här allihop. Mm. Vilt och galet, ja. Vad innebär det? Ja, som vi tittar på det nu då, så kommer det vara mycket olika former och färger. Lite klarare färger än vi har i år. Inte så doft. Inte så doft som i år. Nej. Utan, och men det är just den här kontrasten mellan år till år. Att man också kan få en aha-upplevelse. Torget kan få en annan skepnad. Och min dröm, eller vår dröm, är att vi också skulle få med oss krögarna i den här idén. Så att det bara, hör ni det? Krögare. Att man känner att när man kommer till Skövde, men här har de tänkt till. Gud, de har jobbat ihop uteserveringarna och stan. Och vi, redan idag så gör vi det med kyrkan, Svenska kyrkan och vi jobbar ihop. Och det är jättekul. Men tänk att få det där att bli en riktig helhet. Så det finns lite kvar att jobba med. Ja, men det kan väl inte vara någon omöjlighet. Nej, nu har det ju varit, vi har inte velat pressa krögarna detta året. Nej, de har väl lite annat att ägna tankarna åt. Ja. Så att, men vi bjuder in till att försöka jobba mer ihop. Men alltså en plantering då, som årets planteringar. Vad händer med dem då till nästa år? Rycks allting upp och det planteras nytt? Och det håller då på år efter år, eller hur? I urnorna gör det så. Det finns enstaka växter som till exempel nu när vi har rivit påskliljorna så tar vi hand om dem och sätter dem på olika ställen i stan. Det är så till exempel den här Västerhöjdskullen har kommit till. Det är många planteringar som man har rivit och så har man planterat det. Och så bygger vi upp, tar tillvara en del överblivet material. Ibland stoppar vi in något vedartat, ibland stoppar vi in någon perenn. Och de kan vi plantera på annat ställe. Men ofta är de här sommarblommorna och pansena, det är ju slit och släng. Det hamnar i komposten och blir gjort och så får vi se det på ett annat sätt. Blommar, det är en väldigt rak fråga. Blommar det i rhododendrondalen? Det börjar att knoppas nu så att de närmaste veckorna här så, och blir det lite varmt här nu så kommer vi kunna njuta utav rhododendrondalen. Och det har kompletteringsplanterat lite grann där i det området så det är värt ett nytt besök. Är det generellt sett juni som är liksom högsäsong för rhododendrondalen? Ja, det är det ju. Med början nu. Finns det några planer på att bygga en ny lekpark i Bologna igen? Den förra var en favorit så vi undrar vad är planen? Mm, där har vi tagit fram ett fint förslag tycker jag. Och får jag skicka med en följdfråga? Varför revs den? Den var helt enkelt rutten. Det var ja, den höll inte i sin utformning och sen, vi vågade inte ha den kvar. Det blev för mycket. Vi besiktigar ju de här kontinuerligt och inför varje säsong så gör vi en ordentlig besiktning. Och det var så mycket A-fel. Och A-fel är de där grejerna som då måste vi stänga en lekplats. Och det hade kostat för mycket att renovera den där klätterställningen som var där. Och då rev vi den. Och nu kommer vi successivt bygga upp den. Det är lite lång leveranstid på grejerna här så att den blir färdig under hösten. Och då har vi tagit inspiration av byggnader som finns i parken. Gamla kurhotellet, den gamla järnvägskiosken som är en liten pärla. Och sen har vi gjort om det till en lekplats. Och så kommer man mötas av en fin familj och en arbetarfamilj som står där också. Okej. Så att jag tror att det kommer bli en riktigt fin liten park som ligger där i bokskogen.
Så det kommer en ny lekplats och den blir färdig hösten 2021. Ja, precis. Härligt. Ja. Först ska vi ta Sika-parken kan jag säga. Där ska vi bygga en lekplats först. Så att vill man leka centralt så finns den. Och sen har vi precis gjort i ordningen lekplats för de mindre barnen uppe på gamla Kungsvägen. Som heter Flower Power. En lite rolig lekplats. Som om man har småbarn så ska man ta sig dit. Där finns också bord att sitta och fika vid. Jag har ju bott i Skövde i 31 år. Så nära som på några studieår på annan ort. Men jag vet inte vilken Sika-parken är. Och den ligger på andra sidan. Om du fortsätter garpa under gångtunneln där så har du parken där. Den ligger som vid Slingvägen. Jaha, vid den här skivaffären liksom. Ja, just det. Ja. Då vet jag. Finns det, den har jag varit inne i många gånger med min kära far. Finns det några tillgänglighetsanpassade lekplatser? Och där har inte vi varit speciellt duktiga genom åren. Vi har gjort i ordning en lekplats på Östermalm som vi hade en liten referensgrupp med. Det glömde jag berätta när vi jobbar med planering. När vi gör stora ombyggnader så vill vi ju gärna lyssna in vad Skövdeborna vill ha. Och då har vi oftast referensgrupper av olika slag eller fokusgrupper. Så hade vi när vi bygger det i Ryd, så har vi när vi bygger det i ytterorterna. Och så hade vi när vi gjorde om lekplatsen på Östermalm. Där hade vi en grupp med barn. Det var jättekul. De är sådana här perspektivväxlar åt en. Man tänker, man ser världen från en annan horisont. De var väl även med till kyrkparken, va? Ja, det fanns också en liten grupp barn med där. Mm. Och där har vi ju varit på torget också och frågat vad folk vill ha. Så vi har ju breddat den gruppen jättemycket. Och politikerna haft workshop också vad de vill ha. Men då i alla fall så kom det också in ett önskemål att göra en handikappskunga. Och det var också då som namnet Alla barnens lekplats kom till. Så där har vi en gunga för de som sitter i rullstol eller permobil. Men det här är en brist som vi har haft och identifierat. Så Sika-parkens lekplats nu, den ska bli en cirkuslekplats. Och den är också tillgänglighetsanpassad. Inte fullt ut i alla redskap. Inte anpassade för de som sitter i rullstol till exempel. Men vi kommer att göra en lekplats här nu som börjar byggas i juni-juli. Och den ligger i Skultorp och den ska vara fullt tillgänglig. Där har vi en klätterställning där man kan åka upp även med en permobil. Och vi har tänkt ordentligt igenom så att den ska vara tillgänglig. Men hur tar ni med er det här då? Du säger att ni har varit dåliga på det, eller ja, rent ut sagt dåliga tidigare. Är det någonting ni kommer bära med er nu då? När inte bara den här i Skultorp utan även om 5 år liksom, finns det en plan för det här eller hur jobbar ni med det? Ja, vi försöker göra delar utav lekplatserna tillgängliga. Vi måste också att det är utmanande för de som vill pröva sin kapacitet fullt ut och klättra högt och balansera och så vidare. Så att det ska finnas både och. Vad vi gör nu det är att vi inventerar alla lekplatser utifrån tillgänglighet. Och så tittar vi, vad har vi för brister? Vad kan vi åtgärda enkelt? Och det kanske inte är så att det är barnen som har någon form av funktionshinder som gör det svårt att ta sig fram. Utan det kanske är mamma, pappa eller mormor och morfar som också vill följa med till lekplatsen. Kommer de fram? Kan de sätta sig och fika? Så att det är många aspekter och vi försöker plocka med oss det här. Och när vi gör den här inventeringen så får vi också, men oj, hur tänkte vi här? Och sen så har vi också bra arbete internt i kommunen här så vi ska kunna utveckla det här. Men vi har börjat resan, fast vi har en bit kvar. Det är väl bara det att man är medveten och kan erkänna för sig själv liksom att nej, men vi har inte varit tillräckligt bra. Då har man väl, en bit på vägen i alla fall, ja, tänker jag. Hur många lekplatser finns det då i kommunen? Jag var tvungen att kolla. Den 69:e bygger vi här nu i Trädgårdsstaden 3. Och den kommer ha lite bondetema, så det kommer vara en bondgård. Så vi försöker jobba med tema även på lekplatserna så att det finns ett besöksvärde att du som har små barn du kanske bestämmer dig för att åka
till nytt område och upptäcker en ny lekplats. Eller om man är hitrest. Så att vi försöker att göra dem lite olika. Det har också varit så här att vi har nästan haft samma koncept för varenda lekplats i Skövde. En klätterställning, en gunga, en sandlåda, ett par gungdjur. Och så har det sett ut. Och det har inte funnits någon anledning att åka till någon annan stadsdel för att leka på deras lekplats. Men nu försöker vi göra så att det blir ett besöksvärde. Kul tycker jag som småbarnsförälder. Ja, så passa på att leka dig runt. Ja, men absolut. Vi pratade om det hemma senast, det var väl någon vecka sedan, ett par veckor sedan, att vilka lekplatser finns det? Vilka kan vi åka till? Liksom? Då vill man kanske gärna att de ska vara lite större om man faktiskt ska ta bilen någonstans. Men då finns det alltså nästan 70 lekplatser att välja på. Ja, det gör det. Det gör det. Okay. Finns det någon karta över lekplatser? Ja, vi håller på att försöka lägga ut lite bättre på hemsidan. Vi har inte kommit så långt än. Men det finns underlag och vi ska lägga ut det. Och lägga ut allt eftersom de i ordning ställs. Vi har gjort i ordning även ytterortslekplatser nu. Några stycken som är riktigt fina tycker jag. De är ju inte, det är inga stora jättetemalekplatser, det är ju inte det, utan det är ju små lekplatser. Ja, och det tror jag folk förstår, inklusive jag själv, att man kan inte ha sådana stora i så små områden. Det blir ju lite konstigt kanske. Och dyrt. Det är dyrt. Lekutrustning är dyrt. Så vi måste göra det här på ett smart sätt. Vi hade faktiskt uppe det. Jag bor i en samfällighet, samfällighetsförening. Och då var det en person som gav som förslag att vi skulle bygga en lekplats som var för lite större barn. Och så var det någon som sa att fast det är rätt dyrt med lekplatser, men du får jättegärna kolla upp det om du vill. Och hon kollade upp det och kom tillbaka sen och sa, vet ni vad, vi glömde jag sa, det var liksom inte, fanns inte på kartan. Så det kan man ju ha med sig då om man tycker att det är lite för klent, att det kostar rätt mycket pengar. Det gör det, så att, men vi försöker ju att ändå hitta det, en nivå som är rimlig. Men man har ju också lagt lite mer pengar på lekplatser nu på de senaste åren. Och det är ju kul. Hur kommer de, för det är väl ett ständigt underhåll, tänker jag, av lekplatser. Hur ser planeringen ut för upprustningarna av dem? Och i och med att vi gör den här inventeringen så har vi ett inventeringsprogram också. Så lägger vi in och så ser vi, här är behoven som störst. Och så gör jag inför varje år en planering. De här lekplatserna är så pass dåliga att de måste vi börja om med. De här behöver vi renovera något. Och sen har vi ett löpande, vi har driftinstruktioner på hur man ska löpande underhålla dem. Så till exempel lekplatsen i Lensparken nu kommer vi rusta upp och göra lite fräschare. Det handlar mest om färg i det fallet. Men så att den får en nytt lekvärde genom att den ser lite fräschare ut. Ja, men och det är väl jättebra med färg, för det är ju alltså, det får ju, det vet man ju när man renoverar hemma, lite ny färg, det kan ju göra underverk. Ja, precis. Så det är ibland små åtgärder, ibland är det så pass nedgången så vi måste börja om. Och det gör vi en avvägning av och planerar utifrån hur budgeten ser ut det här året. Men får jag fråga då, den lekplatsen i Bolognerskogen, den var ju ändå relativt ny. Ja, och det var, vi hade försökt att verkligen få ut det på garantin där i det sammanhanget. Men det är precis passerat den där 10-årsgränsen som garantin gäller. Okej. Okay, ja. Men vad var det som gjorde att den att du sa var rutten liksom? Var det materialvalet som blev lite snett eller hur? Ja, det var en både en konstruktion tror jag och kanske materialval. Mm. Och sen var den väl rätt hårt använd också bitvis. Mm. Det blir en rätt fuktig miljö där nere under träden. Ja. Men det gick inte att underhålla och vi hade följt allt vad vi kunde. Men tyvärr, ibland går gränsen. Det får ju absolut inte hända någon olycka. Nej. Med några barn som far illa. Lite blåmärken och lite skavsår ska man ha. Men, jo, men det kan jag ju få i korridoren här ute om det skulle vara så. Så att det kan man få precis överallt. Men däremot får det ju absolut inte hända någon allvarlig olycka. Nej. Och då får vi ta de besluten ibland. Och sen just det här avvägandet. Vad kostar det att renovera eller laga en grej gentemot att köpa nytt? Om man har förslag eller önskemål på
antingen en ren och skär lekplats eller kompletteringar till en befintlig lekplats. Det hade varit så bra med en bänk här. Hur gör man då för att få fram den? Alltså inte själva bänken, men sin önskan. Ja, det bästa är ju att kontakta vårt kontaktcenter och skicka in ett önskemål att här behövs det någonting. Eller sen är ju där har vi ju en planering på ett år. Så att det är klart, en bänk kan vi kanske fixa. Eller ett bord kan vi fixa. Och vi samlar alla de där synpunkterna rent fysiskt i en perm. När vi ska in i det här området så vet vi att de här önskemålen finns. Och många av oss har ju jobbat rätt många år. Jag har en kollega som har jobbat många år och gediget samlat på sig synpunkter och önskemål. Och vi tar ju med oss det. En del kan vi genomföra direkt. En del får vi spara till kommande år. Men det finns alltid det. Ja, när de har fått så ska vi ha få också. Och vi kan inte ha de här jättelekplatserna överallt. Nej. Utan ibland måste det vara... Ja, vi har en begränsad budget. Mm. Du, Eva-Lena, tack så jättemycket för att du kom hit idag och tack svarade på både mina och våra, ja, vad säger man, följares frågor. Vi är tillbaka någon annan gång med en annan gäst som ni kommer att... Tyvärr inte live. Jag kan göra så här. Och vem har du tänkt att bjuda nästa gång? Ja, det vet jag inte. Det är inte jag som sköter planeringen. Eva-Lena, tack så jättemycket för att du kom och svarade på både mina frågor och våra följares frågor. Tack för att ni har tittat. Håll utkik i våra sociala kanaler inför nästa avsnitt som kommer förhoppningsvis någon gång under sommaren. Vem det blir som tar plats i stolen, det får vi se. Tills nästa gång, ta hand om er. Hej då!